prova 3-0 här på Fuglafjärd. Det är nog inte akkurat det för efter det där. Nej, vi får vinna den dysten och så 3-0 till skott. Vad är det som bilar så att det är till tekniken gumboen som är kommit? Nej, jag hade det svårt att stå. Vi kommer att drömma igen om straffar som helt ser det bullet och så runt det fram och så får det två mål på kontra till det som händer. Men check not on distance så har det troblar vi skapa out the chances. Ja ja, vi det kommer inte när så 100% chanser och det är ganska vanskligt jobb. Ja, nu när jag så på jag och en vecka trött och han tar väl det kau i hemmavallen. Är det här lättare att ta för dig än allt annat som vi gör in? Nej, alla det ska ju ser att ropa så det är en trubbel uppgång jag. Och fast skuld det väl vinna och tycker det kommer ta hemmavallen lite och så tar det där boja ett omfärd trött och. Nej, vi där vart någon under kvant så det för då sen gör ändå det. Vi har sånka skärlig vänning veckan om augusti skulle och vi har mer roligt i Lettland så det går så inte få gång på om vi ska se det. Det finns det igen. Nej, vi kör det i samma stål. Det är bara att gå ner till Jaro. Det är man ju så bra att göra. Men det är det. Du ser att det tappade upp på två kontromål så där fick vi mot ändan. Men fullfringar var det nog så nästa. Torspalt och Sjöan hade några spelare för att vi inte syns att säga. Torspalt och Grumtien dess där var det bättre tid för en stor part. Ja, så som att det går kontrachanser så får du röjlänga kontrachanser. Och här är det så här färdigt. Här vet du inte skapa någon ägg.